välkommen till, vadå? God versus Gummy. Yes. Det här blir bra. Jo, vänta, igår så pratade han om Zacharias och hans fru, vad heter hon nu? Elisabeth, va? Ja. Och vet ni, de hade en släkting som en ganska ung tjej, hon heter Maria. Hon bodde i en stad som hette Nasaret. Hon var en vanlig tjej sådär, hon trodde på Gud och hon brukade varje morgon be morgonbön och hon läste mycket i skrifterna, alltså som Bibeln kan man säga och så. Mm. Och gick till kyrkan, eller synagogen heter det på den tiden och sådär. Det heter ju fortfarande synagogen. Ja, just det, men för oss så är det att vi går ju ofta till kyrkan istället då kanske. Mm. Så tänkte jag. Mm. Men, och vet du vad? Hon var jättekär i en kille. Och det var kär i en kille när hon hällde en kärle så. Alltså hon var bara så här, åh, han är ju så snygg. Han hade alltid de här coola brunbeige sandalerna. Han var så snygg de var. Så de var jättekär i honom så faktiskt. Det som var viktigast för henne, det var ändå tron på Gud. Mm. Hon var jättenoga med det och bad mycket till Gud. Och vi ska berätta mer om det sen lite senare. Men nu är det dags för... Yes. Nu är det ju faktiskt så att i förrgår så fick jag ju sill. Mm. Och igår så fick jag senap. I förrgår fick jag godis och igår fick jag väl också godis. Undrar vad jag får idag. Okej, okay, ska vi lyfta? Jag är redo. 3, 2, 1. Men yes. Seriöst? Okej, okay, då är det så här. Jag får visa min. Ja. Det här är julskinka. Och skinkan, den är ju faktiskt från djur. Det är ju kött. Ja. Och det är från grisen. Ja, och vad fick jag? Polka gris. Gris. Gris och gris. Gris. Ja, men det här blir bra. Jag ska bara se om man kan öppna här. Jag har lite den här godisflyt, ska jag säga. Polka gris, alltså. Det är väldigt gott. Det skulle man ha på julbordet ofta, det tycker jag. Polka gris här, och så tar man på kanske något socker på den eller något. Är det en god skinka? Oh. De här. Man känner bara hur den smälter i munnen. Man kan vara hela dagen såhär. Nej, fy vad orättvist. Nu får jag känner att det här måste vara en vändning. Vi kan ju inte hålla på hela december. Men att jag ska äta ett julbord. Och jag ska äta godis varje dag. Det är inte jag heller kanske så nyttigt. Jag har åt Enna från Lischöping. Vi hoppas bättre imorgon. Ja, vi tar med den här då. Ha det så bra. Jag ska ta en till. Okej. Hej då.